man säger ju ofta att det inte händer så mycket i loppen, men var vill du börja, Andreas? Nej, detta var ett händelsigt lopp, absolut. Vad känner du när Oskar Kjellin ökade takten utvändigt där? Var det trångt eller? Ja, jag tycker jag hade mina ben där. Så jag var ju tvungen att köra ner på innerplan för att inte bli påkörd. Så att jag tyckte jag hade benen där, men det är ju svår övning. Det är avvägning. Det går ju snabbt och sådär. Så är det i lopp. Hur var det när tempoökningen kom? Hade han svårt att hänga med där? Ja, han är lite sådär mera stark och snabb och fortfarande lite vad ska man säga, oslipad. Sådär. Han förstår inte riktigt helt fortfarande vad han ska göra, men fin styrka och det var en snabb avslutning, så att, nej, det var jättebra. Ja, det verkar vara en ganska trevlig liten modell annars. Ja, han har liksom fått jobba på hela tiden och var sent igång och fick jobba på hela tiden hemma. Sen blev han bättre och bättre och nu sista månaden har han verkligen tagit kliv och nu har han blivit bara bättre och bättre. Så att, hoppas det fortsätter. Hur upplevde du slutstriden? Nej, men det var rätt lugnt. Jag försökte bara hålla han fokuserad och sådär, så att han hade lite kvar ändå. Du måttade in. Ja, tack. Du, Mirsi Alir och Sebbe Forever på V86, är det någonting för spelarna? Ja, men de har Mirsi Alir ska värma efter det här loppet nu och det känns bra och sådär. De båda känns bra hemma, så att jag tycker båda ska vara med på lappen. Härligt, grattis till det här. Tack.